är mest kimonor som vi ställer ut där, så är det bra att en sån hänger som skylts där uppe också. Det där är en kimono med tämligen långa ärmar. Ni kommer att se att det är olika ärmlängd framöver här på dem. Och så när man slår med ärmar får man bara ha när man är ogift. För sen när man väl har gift sig så då krymper man. Jag önskar att vi kunde visa hur man klär på kimono, men det kan vi inte just nu för att ja, vi har inte resurserna till det. Vi hade en expert här. Ja, vi hade en expert här, en fantastisk expert alltså, som var både skådespelare och ja, kimono-expert och allt vad man kan begära. Det var väldigt trevligt att vara på påskafton. Men sen så kan vi titta på nästa kimono som är här. Och det där är egentligen en underkimono till en brudkimono som hänger längre ner på väggen. Och man kan undra över mönstret kanske. Mönstret består av flera delar på den här. Själva tyget, sidan, är vävt med tranor i. Om du tittar på den där vita figuren i mitten på ryggen där så anar ni en trana där, tror jag. Gör ni det? I den här, ja, vad ska man säga, triangelaktiga vita saken i mitten där. Så anar ni kanske en trana. Den där tranan finns alltså i tyget i sig själv. Och sen så har man färgat det. Och då har man knutit undan de här bitarna som är vita. Gick ihop och knutit ihop. Jag vet inte riktigt hur man gör. Och så alla de här små mönstren på blommorna där. Det är små prickar. Och det är en teknik som heter shibori. Och då har man knutit man små knutar runt det där. Och så färgar man. Och så tar man bort alla trådarna. Och så blir det här resultatet. Ja, det skulle vara roligt att se någon göra verkligen. Så att den är likform tycker jag, så det kan vara bra att den sitter där. Men egentligen så hör den ihop med en annan kimono längre ner. Sen så började det egentligen med att jag tittade den här kimonon. De andra hade, visste jag ungefär vad jag hade. Men sen packade jag upp en låda med lite kläder och sånt där längst ner. Så låg den där kimonon. Åh, tänkte jag. Tänk, det kanske är den som är på det kortet. Och så tittade jag och jämförde mönster. Och ja, det var den kimonon som jag har på det kortet. Och faktiskt är det samma som jag har där när jag är ändå mycket mindre. Fast då har man väl bara mest svept tyget om mig och håller upp mig lite grann. Det roliga med det här, när jag visade Keiko mina kimono första gången kom hon hem till mig. Och så fick hon se den där bilden. Och det första hon säger, nej, den sitter fel, sa hon. För att en kimono får inte vara damknäppt så att säga, utan det är tvärtom, den ska vara så. Och det visste min mamma inte då tydligen, men sen visste hon det väldigt väl. Och ja, så är det. Far åkte på 30-talet och det är hans fotografier. Ja, just det. Det är hans fotografier från Kobe 1934. Han var också bra fotograf. Och några japanska besökare uttryckte sig exemplarisk vacker svensk flicka. Och det är hon. Och senare är väldigt rolig. Ja, just det. Ja. Och det är din första kimono. Och senare här är din första docka. Nej, ja. Eller familjens? Familjens första docka. Den har jag aldrig fått leka med. Jag vet inte om den stod framme överhuvudtaget faktiskt. Den fick mamma utav pappas chef på kontoret i Osaka. För min pappa reste alltså ut 1934 efter att ha använts där i 4 år i den här filmen. Då fick han erbjudandet och han sa ja tack förstås, kunde inte gärna göra annat. Och så fort han kom till Japan började han lära sig japanska. Det fanns ett brittiskt företag, eller det kanske inte var ett företag. Det fanns i alla fall 5 kurser för utlänningar. Och de gick han då, kurs efter kurs. Och blev väldigt bra på japanska. Ändå bättre blev han sen när han hade pensionerat sig så småningom. När han gick och läste lite mer på Stockholms universitet. Så att det där hade han ju som hjälp i sitt arbete. Och för hela tillvaron i Japan, att han
talade japanska mer och mer, påhejade av personalen på firman. Personalen på firman förresten, de gav mina föräldrar den där brickan i bröllopspresent. Och ja, jag vet inte vad tillverkaren heter, för det står ju bara på japanska, så det har jag inte lärt. Men det lär vara en duktig lacktillverkare det där. För lackvaror, det är speciellt japanskt. Ni ser några fler lacksaker sen framöver också. På Keikos sida finns det en del skålar. Och här har vi då en riktig kimono till. Då. Den är nog från vår eller något sånt. Det är ganska tunt foder i den och då börjar det bli varmt. Här har vi också långa ärmar. Det står lite mer, det kan läsas sen om kimono här. Men det finns olika längder på ärmarna. Och sen, ja. De här fiskarna, de är alltså målade på det här sidanet. Och så ibland så har man bättrat på lite grann så att det ska glittra lite grann. Så det brukar finnas lite silvertrådar eller något annat som länsar. Det syns mer, ja, ni ser på när krosorna där uppe ser ni att det blänker till lite grann i kronbladet. För då har man alltså broderat till lite grann där. Sen ser ni två blommor med sex kronblad ungefär, här på, uppe på kimono. Det är ett familjemärke, de där två vita som sitter på varsin sida. Och de finns också längst bak i kimono och bak på ärmarna. Det finns många sådana där familjemärken, men varje familj har inte ett alldeles eget, utan kan ha likadant märke som en annan familj. Om ni vill titta mer sen så kan ni se hur Transsibiriska järnvägen går över Ryssland där. Och sen så tar man av, rakt ner. Man kommer fram till Harbin här, med Transsibiriska. Och sen så åker man rakt ner genom Korea och över havet till Europa. Och så tar man tåget där igen till Kobe och Osaka. De ligger närmare varandra. Den här svarta, den kallas inte för kimono, den kallas för haori och är ett plagg som man har över den andra kimono. Om det är lite svart eller så. Här har ni samma teknik som jag berättade om där på den här röda, att man har knutit ihop tyget tätt för att få de här vita sakerna här. Här har vi funderat mycket här. För att den här är ju alldeles vit och den är alldeles röd och resten är alldeles svart. Så förarbetet här måste man ha, ja, krävs mycket planering och tanke här alltså. Knyta undan det där före svartfärgningen. Och så det här måste ju vara bortknutet hela tiden då. Och det där, man kanske kan doppa en bit bara i det röda. Jag vet inte, jag önskar jag hade någon expert där som kunde förklara hur man har gjort. Men det är väldigt vanlig teknik den här, att man med de här små knutarna får fram sån där effekt. Tallar förresten, det betyder då långt liv och lycka. Jag kan inte alla symboler, det finns symboler i nästan alla blommor och ja, växter och sånt. Och det kunde hon, den här lilla kimono-experten. Hon sprang runt här och visade, titta sa hon, och tittade på henne. Vi har lite upptagning också från henne och process när man klär folk. Men jag vill bara säga, historia bakom är också viktigt. Att far kommer genom Transsibiriska till Japan. Senare han var intresserad för japanska berg och klättrade. Och senare mor, Ricken, kommer också till. Men det är hans kollegor från jobbet. Här är en första direkta telefonsamtal med Sverige och Japan, 35. Det är historia bakom den här. Här är till exempel hans intresse också för hela Japan. Jag tror en av dina leksaker eller läderbok. Ja, just det. Jo, det finns också, den kanske ligger där, för han har en hel guidebok över Japan som är ganska så väl läst. De första åren, han kom dit 34 och mamma kom ut och gifte sig i maj 37.
Så 34 kom sent, men hela 35 och 36 så reste han så fort han kunde och tittade på saker också i Japan tillsammans med andra svenskar som arbetade för andra firmor. Och bland annat så besteg han då Fuji. Och den här besteget Fuji, det är stämplat. Ja, alltså det skulle vi ha haft med här också. Det finns en bok med stämplar från varje station hela vägen upp till toppen av Fuji. Finns det stämplar på det där? Nu får vi se morgonsolen. Se morgonsolen? Mm. Mm. Ja, det stiger. Fast jag tror han hade otur den där dagen. Jag tror inte det var alldeles vackert väder. Mm. Men så kan det vara med stämplarna. De finns ju där i alla fall. En den konst som ni har i samlingen är kakijiko, eller den här hängande konst. Ja. Ni har flera ex på den här vänster sidan. Den där hängde framme i vardagsrummet ganska så ofta. Det var den som var liksom hemtrevligast, som säger, med den här gamla gubben och gumman. Det finns berättelser om dem och vad de uträttade och hur omtänksamma de var. Till och med kunde omvända grannar som var elaka egentligen, men eftersom de nu blev så väl behandlade så blev de också snälla så småningom. Ja, det finns ju massor med japanska sagor som jag skulle kunna berätta, som det går inte. Ja, nu är det andra kimonor igen. Här är det lite koncentrat, det är två stycken det här. Och den till vänster ser ni den. Rosa kimonon här, den har ju långa ärmar igen. Men den till höger, den har riktigt korta ärmar. Mm. Ja. Vad är det för skillnad när man använder dem? Eller bara ja, nej, men långa ärmar, kimono överhuvudtaget, har man vid speciella tillfällen. Det måste vara någonting högtidligt eller så. Ännu mer så nu än vad det var då. För att då kanske man tog på sig kimono till vissa helger eller någonting sånt. Men sen så var det här med långa ärmar före giftermålet, korta ärmar efter giftermålet. På den där skära där, den rosa, finns det också ett litet familjemärke som avlas lite grann. Den vita fläcken. Lite ljusfläck där uppe. Här är en sån där kort igen som man har över den andra kronan. Och här har vi Vistaria i det här, blåregn heter det på svenska, och det är olika färger på det. Här har de broderat in så det är lite guldregn nästan istället. Och så, vad har vi mer för blommor? Ja, en del är körsbär och en del är plommon. Och det betyder säkert något bra också. Så har vi, det här är också stiliserade tallar där uppe. Och här har vi bambu. För bambumönstret, det var det som var på den där brickan också. Det är det bambusköldkärl och bambublad. Det är väldigt lätt att göra dekorationer med dem, kan man se på många japanska saker. En sån här, kaori. Ja, så man lämnar ju inte insidan, utan att här har vi en tjusig insida också. Körsbär. Keiko och de andra japanerna säger att ofta den här baksidan eller undersidan är mer intressant än framsidan. Hon visar också en av sina kimono på baksidan. Okej, okay, ja. Det här finns det då små hållare här, så att man också det här ett band vävt väldigt tätt så man kan knyta ihop här. Så att den håller ihop sig lite. Det är som guldtråd på insidan. Guldtråd. Nej, det där är tryck eller ja, någonting, eller färgat eller målat kanske. Det är inte guldtråd. Här är det lite silverkrafs i den blomman. Och här är några trådar. De är nog sydda. Det var så någon som sa att vi måste planera väldigt. För det, här, det är mönsterpassat här. Det här är inte tänkt. Det är en kimono förresten, en riktig kimono. Den gör man utav 11,5 meter tyg. Och så finns det då den här lilla experten, hon hade en bild och visade hur man skar ut bilderna, delarna till kimono utav 11,5 meter. Och sen så syns en kimono ihop för hand. Mm.
Och så har man en såg, så har man en, när man är fin då, många år och gått, så ja, det var lite smutsigt. Då måste man spräta isär den först. Alla delarna. Och bre ut dem. Och även under kimonon också, eller fodret. Ja, nu den här, ja, ska vi se. Den här är lite speciell, för fodret är samma som yttertyget. Det är extra finess. För annars så kan fodret vara helt enfärgat. Men i alla fall, man måste ta loss båda delarna, spräta upp alltihopa och bre ut det och tvätta försiktigt då. Och sen se ihop det igen. Men det klarar naturligtvis inte alla av, så att det finns verkstäder som gör det här. Det gör det. Fast jag antar att enklare kimonor syr man säkert ihop hemma. För jag har några som är i bomull också som inte är så märkvärdiga. Ja, det hör väl till husmors konster hemma i Japan att man syr, för att kvinnan ska i Japan har oftast, ja, för länge varit, man ska sköta hem och barn och inte någonting annat. Fast numera så är japanska kvinnor väl så utbildade som män, har jag läst mig till. Och då trasslar det till saker, för att ja, de vill inte vara hemma, de vill inte vara hemma och sköta barn, och kanske inte vill ha barn alls eller bara ett barn. Så att Japans befolkning, alltså, den är väldigt ojämn, för att allt för få barn har fötts egentligen för att klara det hela. Och där blir folk äldre än i Sverige, tror jag, va? Eller hur är det, Bosse? Så att ja, det är många gamla, för få unga, och så. Det minskar. Har alla i familjen en sån där fin kimono, alla kvinnor? Ja, alltså, jag vet faktiskt inte hur många folk man har. Det beror ju på ekonomin antagligen. Ja. För att det är rätt så dyrt att skaffa kimono, och berättar också de här lilla experterna. Ja, och jag vet inte, ja, det var dyrt jämförelse. Men hon sa att nu då kan man då få betala mellan 25 och 50 000 om man nu vill ha kimono till sitt bröllop eller något. Men då tänkte jag som så att vad kostar inte svenska bröllop idag då? Men det finns vardagskimono som är enkel och billig. Ja, ja. Men alltså till vardag så har de inte kimono. Nej, nej. Och så, det finns andra kläder också som man kan ha till vardag som är japanska. Va? Men annars så, folk i stan, de har västerländska kläder. Det är ganska sällan man ser folk i kimono, och då är de på väg till någonting speciellt. Någonting intressant och viktigt från familjens historia, det är att far var svensk diplomat också. Ja, för att under kriget så gick det inte att göra affärer längre. Men då fick han ett förslag från sin chef i Stockholm att han skulle söka arbete på svenska legationen. Så de tog gärna emot honom, för att han hade ju goda kunskaper i japanska bland annat. Så det kunde jag med. Du ska berätta också om hans resa här. Ja, just det. Det som hörde ihop på det här sen, det var sen när kriget var slut. 2 veckor efter att atombomberna hade släppts. Då fick pappa uppdrag tillsammans med 2 schweizare att sätta sig på tåget och åka ner till fångläger som japanerna hade haft utmed kusten. Och kontrollera hur många de var och sånt. Och då stannade tåget till Hiroshima, och han klev ut och tittade, och det var bombat, sa han, men alltså det var det hela vägen, så det var inte så mycket mer bombat än någon annanstans. Och fortsatte till Nagasaki. Det var inte lika förstört, för att Nagasaki ligger i dalar, men Hiroshima ligger på en slätt. Ja, och så kollade han alla de här fånglägren och skrev upp hur många som fanns eller hade funnits, hur många som var döda, hur många som var sängliggande, hur många som kunde ta sig upp, hur många som var friska. Nationaliteter och rang. Och sammanlagt är det 10 000. Jag har hittat hans kladd så här. Innan han skickade in alltihopa någonstans. Och sen så flög han tillbaka till Tokyo och så småningom låg på magen och tittade ut över The Inland Sea. Mellan öarna så är det hav som var så vackert. Och det tyckte han att det var otroligt vackert.
Och så visste man ingenting om strålning och sådär. Nej. Och han levde tills han var 93 år. Och med stor sannolikhet, de är en av första västlänningar som har besökt Hiroshima efter bomben. Ja, med stor sannolikhet. Jag ryser faktiskt när jag tänker på detta. Nej. Här är en hängande bild utav en väldigt känd konstnär som heter Hoxer. Han har gjort den här bilden som jag har på mig också. Han specialiserar sig på Fuji. Han har gjort många utsikter över Fuji. Och det där är också en utsikt över Fuji, men jag vet inte om ni hittar Fuji på den där. Det är lilla Fuji. Väldigt känd japansk grafiker. Ja, just det. Det är lite blek, men om ni kommer närmare, det finns. Och det här är alltså kom. På, det här är gjort på sidan och det här är andra sorters sidan runt omkring, men alltihop på en pappersbakgrund som det är passat på. Jo, det finns två till utav samma konstnär. En är precis där vi är på andra sidan. En klippa som ni ser någon står på. Det är någon som står och fiskar där. Och så finns det en till vänster på samma pelare där också. Det är samma konstnär alltså. Men ja, här är Fuji svårast att upptäcka. Fuji är lite större form där. Det här var egentligen upprinnelsen till att jag började plocka fram alla mina kimonor. För jag letade efter en annan sak i en koffert som stod på en vind här. Och jag visste att det skulle finnas en morgonrock övers. Den rosa, vadderad morgonrock som mamma aldrig har använt. Ingen annan del. Och så grävde jag lite längre ner i väskan. Och så plötsligt så dök det upp en sån här svart fågel. Jag tänkte, vad är detta? Och så plockade jag fram den. Och den där tror jag aldrig att jag har sett förut. De här med blommor på, så att de har jag en vag känsla av att jag har sett någon gång. Men svarta fåglar. Åh, jag tyckte de var så dramatiska. Och Keiko här, det är inte förfärad. Svarta fåglar, det betyder ju olycka. Olycka. Fast jag vet inte om det kan betyda något mer, för att du har ju en vit fågel också. Men hon påstår att det är extremt ovanligt att folk på japansk bild som, eller teckning har på sig den här svarta fågeln. Ja. Det är olika egentligen. Den där är väldigt lång. Jag har provat den en gång. Alltså. Alla är väldigt långa. Det har, men alltså, man tar på sig den där långa kimonon så, och lägger den åt rätt håll. Ja. Och så tar man på ett litet skärm så här. Och så drar man upp det som är för långt. Så runt om. Man måste egentligen ha det som hjälper. De här som är proffs, som är geishor eller som är uppassare och sådär, de kan ta på sig en kimono själva. Men alltså vanligt folk som inte tar på sig den varenda dag, de måste ha hjälp. Men man tar alltså upp då här, och så att det blir lagom långt. Skor, de ska inte se ut så här, det finns i botten där bort. Och sedan så så binder man olika bälten om och avslutar med en obi. I montern allra längst ner finns det ett par obi och så hängde det en allra först också och den blev hon experten riktigt förtjust. Åh, titta så den är. Det är en långa. För att det där binder man om här då och så sparar man en bit. Och ja, när de var två år så kunde den ena hålla i så här. Medan man band fast den här först. Och sedan så ska den här biten som är över, den ska formas till en slags kudde. Som är på baksidan. Och att forma den så där, det är väl all right. Och så binder man fast den. Men hur ska den stå ut? Jo, då finns det en liten kudde som man... En mjuk, rundad kudde med snören i. Som man binder på här under då för att... Då binder man fast den och alla snören hit och ner innanför obyn. Och så måste man dölja den där också. Så då har man ett litet vackert band knutet med sådana där knutar från början så att det är lite elastiskt. Och så binder man det över den där knuten så. Och fram och knyta och så stoppar man det också. För då är det också en dekoration och för obyn.
Och på framsidan har man först stoppat i en platta här också, så att man ska bli riktigt platt. Visserligen har jag hittat lite papper och annat, men ibland hittar jag så. Det finns nog fler papper att titta igenom också. Men samlingen visas första gången i helhet. Ja. Och det är inte allt. Aldrig visats förut. Aldrig förut visats den här. Det är väldigt, väldigt intressant. Fortsätter vi vidare till bilder och historier. Fyra bilder av översvämning i KB. Jo, alltså, mamma väntade mig då i juli 38. Och pappa kom inte hem från Osaka, det gick bara inte. Det var, allting var avskuret, alla tåg stod då och översvämning var det. Och telefon hade de inte. Så att hon var nog väldigt nervös alltså. När han slutligen med några vänner så lyckades ta sig till någon station och så gå hem därifrån. Men annars så handlar det mamma som är ute och shoppar kommer här. Och så är det flickor från kontoret som tittar på lilla ljusa flickan där. Och här är jag ute med några lekkamrater utanför ett andra huset vi bodde i. Den där pojken, om nu han, det är den han som är Tomayoshi. Vi var i KB 95 med pappa, mamma var död då, med pappa, och han hade en affärsbekant där. Och eftersom man visste vad Tomayoshi var nätt i efternamn och visste också, ja, jag tror att pappa och mamma var ute någon gång tidigare och hade träffat den där grannfamiljen och visste att han arbetat på Daimar, ett stort varuhus. Så att man ringde här och försökte få tag i honom, men han var utsänd till någon annan stadsdel eller någonstans, så det gick inte. Så jag fick inte träffa honom igen. Nej, det var ju synd. Men du träffade en annan? Jag träffade en annan där sen. Den här historien är väldigt intressant. Ja, men lite grann. Ja, ja, absolut, absolut. Om det här är alltså en bröllopskimono, brudkimono. Och den är ju extra speciell, med extra broderier och familjemärket i guld till och med. Och så är den röd hela vägen inuti. Och så är det den vadderad här nere så att den ska stå ut lite snyggt, antar jag, där man står och ska bli fotograferad. Och tranor på. Tranor, det är typiskt för bröllopskimmorna. Det finns det på en röd där borta sen också. Lycka förstås. Tranor. Vi hade önskan att visa så många kimono som möjligt. Det är ovanligt att visa på sånt sätt. Men ändå ni upplever att det är två olika kimono. Upplever mönster och den här vackra tyget bakom. Ja, alltså ni kan gå och titta på alla detaljerna. Det är den där med... Nej, det var en med anteckningsboken. Det var inte där. Jo, när vi under kriget så kunde vi... Först så kunde vi inte bo kvar i KB. Vi flyttade till Tokyo 43. Pappa hade börjat kolla på svenska människor. Och så evakuerades vi därifrån till Karusawa som ligger uppe i bergen. 2 timmars tågresa. Och där bodde vi i ett sommarhus, fast det blev vinter och kallt. Och då var vi grannar med den här mannen som var väldigt känd författare. Och därför när vi besökte Karusawa både 95 och 97. Ja, då visste folk var han hade bott. Mm. För det var ett museum, det här huset. Så mittemot där var ju vårt hus. Mm. Så första gången kunde vi bara se det utifrån. Men någon visste att det var någon utlänning som hade det som sommarhus. Andra gången, då hade vi fått kontakt med hans dotter Asako. Hon var väldigt snäll mot mig när jag var liten. Hon var 20 och jag var 6-7 sådär någonting. Och
länken mellan oss sen blev ett tärningsspel som hon hade ritat åt mig på svenskt brunt papper med färgglada bilder och så stationer så här. För det tärningsspelet, det visade jag för en japansk vän som jag av en slump träffade på tåget och sen blev väldigt god vän med. Och så tog hon en kopia på det och så tog hon med sig det och åkte hem till Japan över nyår och visade sin mamma som letade reda på Asako, för att hon är också författare. Skrev noveller i bland annat en väldigt känd mattidning. Och tog kontakt med henne och så säger hon, men varför kommer du inte att hälsa på mig? Så därför måste du åka ut en gång till. Och då gjorde vi det 97. Och då träffade vi henne och hon hade ordnat med en konferens för de som var intresserade av den här författaren. Det vill säga, det var inte så stor konferens. Det var en litteraturprofessor som kunde allt och så var det amatörforskaren kan vi säga som också kunde ändå mera då och som dessutom hade i sitt hem en del av det föremål som hade tillhört författaren. Så vi fick en eftermiddag där hemma hos den här mannen som hade ett hus som var både japanskt och europeiskt. Men i den japanska delen så satt vi då och drack te och pappa pratade och vad han mindes och om utav författaren. Vilket väl egentligen inte var så mycket för att han var mycket tillbakadragen och så. Men lite kontakter hade vi över tomtgränsen då så att säga. För att, bland annat för att de måste hämta vatten hos oss. Fast de egentligen inte fick umgås med oss. För hemliga polisen satt där också hos dem. Eftersom pappa talade japanska det var ju skott. Men jag tror inte att det var så allvarligt. Vi umgicks nog lite grann i alla fall. Ja. Och så träffade vi henne då. Och så var vi upp till Karisawa igen. Det här var huset vi bodde i. Det var mitt emot och låga japanhuset där. Är det din pappa i mitten? Där är min pappa i mitten, ja. Jag måste berätta två historier. Ja. Första är att pappa och då läste en berättelse om er och familjen som han skrev om er 40 år efter egentligen, när ni träffades. Det är första gången att du vill läsa den första gången då? Ja, visst. Och pappa skrev i sina memoarer att trots att det är andra världskrig och vi krigade med Japan egentligen. Ni hade säkerhetspolis på, eller deras ögon på er. Men han skriver i memoarer, vanlig folk har aldrig stirrat ovänligt mot er. Nej. Det är den här som är helt misställig, trots att det är krig och konstigheter och allt annat. Men vanliga människor har inte bett sig på konstigt sätt. Nej, jag vet aldrig att vi blev illa behandlade på något sätt. Alltså. Absolut inte. Ja. Nej, men och då hade hon ordnat så när vi kom till Karisawa, då fick vi komma in i huset. Och det var ju spännande för det såg egentligen likadant ut inuti som då. De hade gjort om så att det var ett riktigt modernt badrum. För det fanns nog inte på den tiden. Och det var några som inte bodde där så ofta heller för att som var sängkammaren. Där låg det plast över alla sängarna och så där. Så det är konstigt. Men annars så hittade jag i huset väldigt bra. Jag visste var de olika rummen fanns. Och sen när vi kom ut därifrån så sa de, ja, det skulle finnas en svensk tidning som satt på någon vägg där inne. Såg ni den? Ja, det vet jag. Så in igen då och letade efter tidningen. Och så hittade jag den inuti en garderob i ett sovrum som var byggt, garderoben var byggd av brädor verkar som. Och så var det några springor mellan brädorna. Så då hade mamma klistrat in Svenska Dagbladet från 43 för att täta den där. Så där var den. Och då kom jag ihåg ett japanskt ord som jag hade glömt. Det betyder, jag har hittat det. Atta. Jag störtade ut och sa Atta. Så vi läste några kortare berättelser utav författaren om honom själv när han var barn och hade såna där och klapprade ut på gatorna. Och här är det lite finare som man har till kimonon.
när man är inne och fin, den heter Zori. Och eftersom ni förstår ju att man skulle vara väldigt inbunden och sådär, så att det blir, det kan man inte sådana stora steg, utan man får ju gå då i de där, lite sådär, ta sig fram. Fortsätta. Det blir inga riktiga träningsrundor när mycket får oss och sådär. Nej, det är nog sämre än det faktiskt, ja. De är små, två blå. Ja. Det där är ett... det är en viktig person här. Så som sitter i... Ja, just det, en procession. Ja, den processionen. Och här är det då vad man kallar för en bärstol eller någonting. Ja, där sitter den här viktiga mannen. Och så har han med sig folk som bär grejer åt honom. Ja, men jag kan berätta, jag kan berätta lite mer om det där, för det kan jag bättre än du, tror jag. Han ska komplettera. Ja, det är alltså, kejsaren utfärdade en order att adelsmännen skulle komma. En gång om året skulle de komma i procession till kejsarpalatset i Tokyo. Och det var ett sätt att hålla dem lugna, helt enkelt. För att då hade de så mycket att göra med det där, så innan de beställde till en massa bråk och hitta på saker själva. Så att en gång om året så fick de alltså långsamt ordentligt förbereda sig för det där och göra den där marschen dit. Och det här är alltså ett sånt tåg då, med en adelsman och han själv sitter där antagligen i bärstolen. Men inte kejsaren, utan det är adelsmannen som sitter. Nej, nej. Det är en riktig person, ja. Då står hemma på vårt pioner vad det är här. Det är lite guldtrådar och vad det är. Det är huvudsakligen tallar i alla möjliga färger. Men här uppe är det en så kallad sköldpaddsmönster. Med de här sexkantiga rutorna. Det kallas för sköldpaddsmönster. Och där bakom hänger en annan åby som är, den är vävd rakt igenom. Det kan man se. Ja, vågorna. Så vacker blå färg. Ja. Jag frågar dig om du kan berätta någonting om just där. För jag har nämligen en liten sån som jag fått av min pappa. Sen han fick en japan och var på besök i Sverige. Den där hästen? Ja. Jo, men det är en japansk dalahäst alltså egentligen. Ja. Så det finns det. Har det sån liten? Det finns sådana också. Ja. Och sedan åkte hon hem och fransade i そうですよね。多分貴重だと思いますよ。vi har ju en körsbärsfest i Japanska parken varje år. Och den försöker vi vänta in när blommorna blommar. Och vi ska sätta datum den här veckan när det blir. Men i Siljansnäs är det lite senare. Och där blommar ju vita körsbär på Björkberget. Och den dagen brukar vi samköra med Masoles gammelgård. Så att de öppnar upp hela Masoles gammelgård och visar upp olika hantverk till det. Och då måste vi bestämma lite innan. Så den i Siljansnäs 27 maj, mors dag. Här i Karlska parken ska vi sätta datum den här veckan då och se när vi tror att det kan. Med Japans samarbete. Han har jobbat i Tyskland tidigare med Mitsubishi-koncernen och var väldigt intresserad av att utveckla kontakten med Japan. Och väl på Tomoko-hus då, så kom han upp till Bertil Danielsen då. Den är vi. Ja. Vad heter den här? Två skönheter som tittar på utsikten. Nej, det gör de inte. Allting ska med. Det gör de inte. De tittar inte på utsikten.
De menar, tittar inte på utsikten, de tittar åt andra hållet. Den heter så den är. Vad var det här? Det var den där kanten. Ja, den där kanten är den här.